God morgon vänner och välkomna till en ny vlogg på min kanal. Idag är det torsdag, tänkte jag säga, det är inte. Idag är det tisdag, klockan är 9 och vi har precis gått upp. Jag har precis slagit upp ögonen så det är därför jag är lite svullen i ansiktet. Fin och fräsch och så. Vi har hoppat i träningskläder för vi ska åka iväg och köra ett litet morgonpass här på tisdagsmorgonen. Men ja, jag tänkte väl helt enkelt köra en vlogg och ni ska få hänga med på våra dagar. Jag är ledig nu förresten och jag ska njuta så jävla mycket. Så välkomna till tisdag. Nu kör vi. Innan vi ska träna så blir det såklart frukost. Så vi kör lite blåbärskvarg, lite hallon, eller... Åh, jag vet inte vad det är med mig, jag är så trött. Vindruvor. Och lite müsli. Alltså hörni, har ni testat den här müslin? Alltså livets godaste müsli. Nu tog vi äpple och kanel. Den har jag faktiskt aldrig testat. Men kakao och hallon hörni. Bästa jag ätit. Bästa. Just saying. Så frukost. Sen kör vi ett träningspass. Kul, så taggad. Jag är inte taggad alls faktiskt. Men let's go. Okej. Men jag tycker fortfarande att kakao och hallon är bäst. Så köp den. Det här måste vi ha för att överleva. Tyckte du om mina nya tights förresten? Lägga. Känn på dem, vad sköna. Tightsen kommer ifrån Rival, tror jag det heter. Jag kan visa det lite bättre sen. Så här ser tightsen ut hörni. Alltså om ni bara fick känna på de här, på materialet. De är så mjuka, så sköna och ja, riktigt nice. Dock så skulle jag kanske behövt en större storlek, men de sitter som en smäck. Så Rival, jag kan lägga in deras Instagram här så kan ni få se. Tips i alla fall. Nu kör vi då. Tackad. Du borde dock köra det här passet med mig idag tycker jag. Nej. Det är väldigt jobbigt. Ja. Nej, nu glömde jag min aspermedicin. Jag måste ha den nu. Det här är ju mitt fel. Att de här står. Ja, det är ditt fel. Jag råkade visst ha sönder den här rutan lite. Du råkade visst ha sönder den här rutan. Enter, please. Fan vad jobbigt mitt pass var idag. Jag trodde jag skulle dö. Som ni såg där jag filmade lite där så var inne på andra rundan där och kände att jag ger nog upp nu. Men jag körde på. Jag hade ingen vattenflaska med mig. Jag kan säga att det är sista gången jag tränar utan vatten. Alltså vet du hur jobbigt det var, Lukas? Jävligt jobbigt. Ja, men jag tänkte att det går säkert bra, men nu, jag körde ju bara flås nu. Då går det inget bra. Nej. Klockan har gått och blivit 10 över 12, alltså jag vet inte vad vi har hållit på med, men vi har dragit ut hela jävla dagen. Solen har kommit fram lite och nu åker vi hem och lagar mat, för nu kurrar min mage något enormt. Så let's go home, säger jag. Hej då. Gick ditt pass bra? Skitbra. Jag kör musik nu så vet. Oh, hej. A few moments later. Pasta med köttfärssås, ett glas med Pepsi, alltså livet mums. Nu ska jag hugga in i det här.
Voila. Nyduschad, jag har klätt på mig. En kjol från Gina, en topp från Sara. Väska från Nelly, sorisar från Coraline Eyewear. Verkligen ett tag sedan vi hördes. Vi var ju senast på Systembolaget. Lukas klippte sig. Och sen var vi och köpte lite jordgubbar som vi ska skära upp nu. Äta lite mellis och ja, bara mysa lite. Vi går och gör i ordning jordgubbar nu tycker jag. För jag är jävligt sugen på det, va? Det luktar så gott. Det finns en sak som jag skulle kunna leva på en hel sommar utan att äta någonting annat, så hade det helt klart varit jordgubbar. Alltså det är så gott. Nu ska vi sätta oss här och här och käka jordgubbarna tillsammans. Dags för lite middag. Vi gör lövbiffspastan. Tryffelpastan med lövbiff i. Alltså livets godaste. Lövbiffpasta med tryffel i, ja. Lövbiffpasta med tryffel, ja. Alltid ska du rätta mig. Den skar sig lite, men förhoppningsvis lika god ändå. God morgon hörni och välkomna till dagen efter. Idag är det onsdag 17 juni, klockan är 9.26 och vi har precis gått upp. Vi ska åka iväg och träna. Skräll, hoppat i träningskläderna. Men först blir det frukost, sen träning. Motivet. Jag är verkligen så osugen på det här. Oj. Så otaggad. Jag orkar inte, men nu kör vi. Ja. Så då hörni, nu har jag äntligen precis kommit hem. Jag är klar på gymmet. Klockan är 20:12. Alltså det var så mycket folk på gymmet så att jag vågade typ inte filma någonting. Det var så stelt att ta fram kameran och bara, nu ska jag filma lite på min YouTube. Nej, det gjorde jag inte. Det var alldeles för mycket folk för det. Jo, jag tänkte på en sak. Alltså jag har ju börjat tycka att träning är så jävla kul. Alltså jag älskar att träna och jag älskar den typen av träning som jag har kommit in på nu och som jag kör. Och det är ju mycket så här. Jag vet inte om man kan kalla det crossfit, men det är mycket, alltså mycket intensiva pass som är så jävla bra och så jävla kul att köra. Och jag tänkte bara säga att på Instagram delar jag med mig jättemycket av typ alla pass jag kör. För att jag vet själv när jag började och jag var så här, jag vet inte vad jag ska träna, jag tycker ingenting är kul, jag måste ha pass att gå efter. Då hittade jag alla mina pass på typ Instagram. Och jag delar gärna med mig utav de passen jag hittar och som jag alltid kör. Så på min Instagram, som är Karlsson Vilma, hittar ni också träningspass om ni är sugna på att köra. Jag har typ en sån här höjdpunkt tror jag som heter träning, om ni är sugna på att se. Och om ni är sugna på att testa och sådär. Och jag tänkte också säga att är ni inte intresserade av träning och tycker inte att det är kul, ni tycker inte att det är nice att följa det liksom när jag visar upp och så. Kan inte ni bara lämna en kommentar i kommentarsfältet då, så att jag vet hur jag ska anpassa mina videos och så vidare. För absolut, är ni inte intresserade av det här, då ska jag inte ha med det. Jag ska gå in och duscha nu. Lukas är fortfarande kvar på gymmet för att hans pass som han kör tar ju extremt lång tid. Medan mina pass som jag kör tar typ 40 minuter. En halvtimme, 40 minuter till en timme typ. Och det är ju det som är så jäkla skönt. Alltså jag älskar ju att göra det snabbt, intensivt. Och sen så åker vi hem liksom. Det är det bästa. Och eftersom att Lukas tränar varje dag så blir det ju mycket träning när jag är med han. Och jag hoppas att ni förstår det. Men
tycker inte att det är kul så ska vi försöka anpassa mina videos på ett helt annat sätt såklart. Jag har duschat och hoppat i lite kläder. Alltså jag går i typ samma kläder nu hela tiden. Men när jag åker till Lukas så har jag bara med mig typ några uppsättningar. Så om ni undrar så är det därför jag går i samma typ. Mm. Min favorit topp från H&M, kjol från H&M. Så nu vet ni det. Vi ska precis laga lite lunch och det blir lite allt möjligt, lite rester, lite pasta, lite vegosnitzel typ, eller vad var det? Biffar, lite, det blir lite allt möjligt. Så det är vad vi ska göra nu, lunch. Här har vi den härliga blandningen, lite pasta, lite spenatbiff och lite sallad. Åh gud, herregud. Klockan är 2:50, alltså jag bara tvärdog i soffan. Jag har varit så trött, tappade all energi, alltså det har typ inte varit så bra väder. Vi har inte varit ute, ingenting, utan jag har bara legat och kollat på Ex on the Beach, som för övrigt är det sjukaste jag varit med om. Ja, det kan man ju säga. Och sen så har jag inte gjort någonting mer. Jag ska försöka få med mig Lukas sen iväg och köpa typ en glass på, så att han blir med mig sen och käkar det. Annars så har vi liksom inga planer överhuvudtaget idag. En riktig jävla, alltså fy fan, det är så tråkigt. Igår hände inte heller så mycket och idag händer inte så mycket. Jag suger. Men så är det, hörni. Imorgon är i alla fall en fett rolig dag och sen midsommar kommer bli väldigt, väldigt kul. Men jag ska fortsätta kolla lite Ex on the Beach för Lukas, han drog och tränar nu. Han kommer säkert hans mamma och pappa hem och då har jag i alla fall lite sällskap. Sen förmodligen blir det glass. Okej, nu det blev en McFlurry på Donken. Jag var så jävla sugen på McFlurry, på mjukglass typ. Alltså hörni, nu har vi varit hemma hos Lukas kusiner och hängt lite med dem och vi kommer inte göra någonting mer idag. Alltså det händer ingenting, den här dagen har varit så seg. Klockan är 26 och jag bara känner att nej, vi avslutar den här nu. Jag vloggade igår och jag har vloggat fram tills nu och jag vet att det är suger. Så tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera nu hörni och ha det så himla bra. Puss och kram!